Idag står Sverigedemokraternas riksdagsman Kent Ekeroth åtalad för misshandel efter nattklubbsbråket i Stockholm i höstas. Och Ann Tiberg, TV4-nyheternas reporter, följer den här rättegången. Hur har det varit så här långt? Ja, det har varit en intressant förmiddag. I själva sakfrågan är det ju två delvis olika versioner förstås. Där Ekeroth hävdar att han agerat i självförsvar. Han erkänner att han har slagit den här killen, målsägaren, som det här handlar om. Men att den personen slog först. Och där målsägaren, åklagaren också då, och grunden för åtalet är att det inte är något nödvärn som är det ordet han använder. Utan att han har slagit så att säga provocerat. Och det, förmiddagen har handlat väldigt mycket om att olika vittnesmål där man har ändå fått en bild av att Kent Ekeroth efter att ha blivit avvisad från den här krogen som det handlar om har gått förbi en kö som står bakom så att säga ett kravallstaket. Och sen är frågan då om han så att säga har fått ett slag utdelat till sig ifrån de som står kvar, en av de som står i kön, eller om han bara har fått glåpord kastade efter sig och då stannat, närmat sig den personen som sa de här glåporden och slog till honom oprovocerat. Där ungefär står så att säga diskussionen. Och, Kent Ekeroth har en bild och de andra målsägaren och vittnena som är vänner till målsägaren har givit en annan bild. Vad får du för intryck då av Kent Ekeroth när han ställs inför de här anklagelserna? Ja, alltså man kan väl säga att han har beskrivit och jämfört det här med en annan situation där han har upplevt hot, och han har beskrivit det här som en väldigt hotfull situation och att han då har agerat utifrån det, och det tycker jag nog att han gör hyggligt trovärdigt. Sen blev han ganska hårt pressad av målsägarbiträdet, och då började han få lite svårt att förklara varför han så att säga gick ett steg mot den här personen som han upplevde hotade honom, för det är det han gör. Och där tyckte jag att det var lite svårare för honom att stå fast vid det här. Sen råder det väldigt delade meningar om han var berusad. Där en ordningsvakt som har vittnat säger att han var kraftfullt berusad. Jag ska också säga att entrévärden som vittnade kom inte ihåg någonting och kunde inte redogöra för någonting, vilket skilde sig rätt kraftigt från vad han har sagt tidigare i förhör. Vi kan väl göra så, Anna, att vi lyssnar på ett utdrag hur det har låtit i rättssalen så här långt. Och det börjar då med att Kent Ekeroth berättar vad som hände den där krogkvällen. Jag är inte full. Jag har druckit, jag skulle inte sätta mig i en bil, men jag är inte full. Jag har kontroll på vad som sker. Så vi går fram till Solidaritet och till vakterna som är där. Och vill komma in då. Och jag förväntar mig, och jag får intrycket också av, att vi kommer bli insläppta. Men sen så ser jag att en av vakterna där känner igen mig och viskar någonting till en annan vakt som sen går fram till oss. Och då förstod jag att jag kommer inte bli insläppt. Och så är också fallet. Och då berättar de för mig att de inte kommer släppa in mig för att jag har en, vad de sa, annan värdegrund. Och så hänvisar de också till någon form av säkerhetssituation. Så jag säger då till min vän att nu drar vi. Och så börjar jag gå därifrån. Jag har kommit några meter bara. Så hör jag från kön bakom mig. Det är någon som förelämpar mig. Minns du vad som sägs? Kommer du ihåg det? Exakt vad? Jag minns inte exakt vilken förelämpning det var. Men det var några stycken bland annat. Som har vittnat som här innan med järnrör. Men även något annat också som jag inte riktigt minns. Men vad säger du för något då? Jag säger någonting i stil med sköt dig själva. Vad händer då när du säger det här, sköt dig själva? Ja, ganska omedelbart därefter så i samband så får jag ett hot mot mig. Du ska döda, du ska dödas. Och då får jag handen på min vänstra kind. Det ett slag, eller jag får som en örfil på min vänstra kind. Hur pass hård är den då? Jag upplever den inte som överdrivet hård. Men jag upplever den som ett, jag vet inte,
var inte så att jag behövde besöka läkare efteråt, men jag fick ett slag i alla fall. Och då får du, vad gör du då? Ja, då blir jag rätt rädd, för jag vet hur snabbt sådana här situationer kan eskalera. Och jag reagerar instinktivt och försöker värja mig genom att vifta med min högra hand och samtidigt, i samma rörelse i princip, fly från platsen. Vad har du för kommentarer till det jag berättar här? Att du tar tag i hans arm och utdelar ett rejält slag mot honom? Ja, alltså, min kommentar är ju det som jag nämnde när jag beskrev situationen. Att jag blev attackerad. Och mot det hotet så värjde jag mig genom att vifta med höger hand och sen fly platsen. Menar du att sitter och ljuger här? Eller är det det du säger? Ja, antingen så ljuger han eller så har han dåligt minne. Jag vet inte vad han gör, men det jag säger stämmer i alla fall. Du, i det här förhöret som finns intaget på sidan 148 så har förhörsledaren noterat längst ner att du var kraftigt berusad vid tillfället när du hördes. Var du kraftigt berusad vid tillfället? Nej, som jag nämnde så var jag inte kraftigt berusad. Och han kanske misstog stressen för berusning. Det var en kort period jag pratade med honom, men kraftigt berusad var jag inte. Så att han har förmodligen missuppfattat det. Du tror inte att en polisman kan skilja på om någon är berusad eller stressad? Det vet jag inte för en polisman kan göra, men om det är det han påstår så stämmer det inte. Och han kanske misstod den här höga stressen som var i den här tumultartade situationen för berusning. Jag vet inte. Ljuger den polismannen då också? Eller? Som jag sa, han kanske misstog stressen i den här situationen för någonting annat. Tiberg, som du var inne på här, det är två olika bilder som målas upp och Ekeroth blir ju bitvis ganska hårt pressad här. Ja, han blir det, och det är ju just den där situationen där han blir lite hårt pressad kring just de här olika bilderna och det som en skicklig advokat här uppfattar att historien inte riktigt går ihop. Jag ska säga att Ekeroth biträds också av en skicklig advokat som har fått flera av vittnena och delvis motsäga sig själva. Ja, annars rent politiskt då står ju förstås en hel del på spel för Ekeroth, riksdagsledamoten Kent Ekeroth som dessutom har en framträdande roll i Sverigedemokraterna. Ja, eller åtminstone hade det fram tills nyligen. I och med det här åtalet så har ju partiet ganska tydligt markerat distans till honom och att om han blir fälld efter det här åtalet så bedömer partiet inte att han kan fortsätta representera Sverigedemokraterna. Så att det är mycket som står på spel för honom. Ja, och för partiet då? Vad står på spel för partiet? Det är ju inte, det är inte första gången ska jag säga, som en sverigedemokrat, en ledande sådan till och med, står inför rätta. Nej, man får väl säga att de har haft en veritabel brottsvåg i Sverigedemokraternas riksdagsgrupp. Nyligen dömdes en riksdagsledamot för förskingring. Vi har tidigare dom mot Martin Kinnunen, riksdagsledamot vad det gäller bokföring. Och nu då eventuellt, vi får väl se vad som händer. Det här är ju fortfarande bara en misstanke och ett väckt åtal mot Kent Ekeroth. Så det återstår ju att se vad som händer där. Men man ska ju komma ihåg att det här då är ett parti som just nu vill komma in i den politiska mittfåran på ett annat sätt. Man flörtar öppet med Moderaterna, föreställer sig att vara så att säga någon sorts, spela någon sorts roll i en framtida regeringsbildning. Och det har ju tydligt sagts från allianspartiernas sida att de kan inte samarbeta med det här partiet om det företräds av personer som Kent Ekeroth faktiskt. Det har ju öppet sagt med hänsyftning till hans roll tidigare i den så kallade järnrörsskandalen. Tack så mycket för det, Ann Tiberg. Sverigedemokraternas Kent Ekeroth står alltså åtalad för ringa misshandel. Rättegången hålls idag. Dom kommer förstås vid ett senare tillfälle. Det handlar alltså om ett bråk utanför en nattklubb i Stockholm i november förra året. Rättegången är alltså igång. En övervakningsfilm visar hur Sverigedemokraten Kent Ekeroth, ledamot i justitieutskottet, slog till en man i kön till en krog i Stockholm. Klockan var 2:30 natten till torsdagen den 24 november förra året. Min klient har blivit utsatt för det här övergreppet och han har inte
vare sig hotat eller använt något våld mot Kent Ekeroth. Jag skulle säga att han fortfarande ändå är chockad över att han blev utsatt för det här brottet. Det var när Kent Ekeroth avvisades från nattklubben, enligt polisen kraftigt berusad, som han gav mannen en örfil. Han har ju varit på vårdcentral dagen efter att ha haft en svullnad på kinden, och det är många personer som hör det här slaget också. Kent Ekeroth hävdar nödvärn. Man ska veta det att bara sekunder efter händelsen, så när han får kontakt med sina säpovakter, så säger han direkt att han har blivit slagen. Och det skulle innebära att han listade ut sin nödvärnsinvändning då under de här sekunderna. Det tycker inte jag låter så rimligt.